Ja, idag är det fullmåne. Och månen är väldigt svår att fånga genom en fönsterruta. Jag sitter och beundrar fullmånen. Den lyser i södra Stockholm. Snart går den bakom en husvägg från min sida sett. Men se, fokus är väldigt svårt när man titta genom en fönsterruta, så blir det så här suddigt. Men jag har filmat månen tidigare när jag står utomhus. Då blir det bättre. Nej, lilla enkla kameran kan tyvärr inte erbjuda mer. Så här ser det ut. Jag står där, ser man den ännu sämre. Sen blir den bara en prick och så har vi min fönsterruta där. Så tar vi full zoom igen. Så tar det en stund. Man ser lite grann hur vacker den är genom alla luftskick som är mellan mig och satelliten månen. Tänkte bara vara lite skoj att göra. Var det så bra allihopa, så hörs vi i rutan igen. Hej!